God morgon, god morgon. Välkomna till en ny vlogg. Nu är vi på tågstationen och jag beger oss till Salerno. Det är tid som fan, klockan är 06 någonting. 06 någonting. Så det är jävligt tidigt. Men, så nu är vi här. Vi har en väldigt lång resa framför oss. Har vi typ 7 timmar någonting? Två byten på det. Men. Det blir nog bra det här. Det blir bra. Kolla hur fin himlen är nu. På morgonkvisten. Nu är vi i Salerno. Kolla in här. Arabus. Där uppe är en utkiksplats. Där är en liten restaurang, bar. Så där är stranden vi kommer vara på idag. Så idag är det ungefär 29 grader ute. Det är 29:30. Strålande sol, blå himmel. Så idag så ska vi till stranden. Upps. Och vi ska ligga och sola och bada. Man får det vi på att ta till hos Titano. Ja! Kolla, sitter de färger? Ja, det måste vi kolla, inspektera. Men ja, det är otroligt vackert här. Faktiskt Salerno är en vacker stad. Ja. Men jag märker att det är en storstad i södra Italien. För det är lite fattigt här, märker man. Mycket klotter och skit. Men annars, det är hur vackert som helst här. Men, ska jag sitta och inspektera gubben som står och fiskar. Hur var det? Oj. Här måste du gå. Välkomna till vårt boende i Salerno. Här har vi säng, nattygslampa, garderob, aircondition, sen har vi spegel, tv, och matbord, litet kök, en kaffemaskin, och här har vi toaletter. Här har vi då duschen, sen har vi toaletten, och handfatet. Och spegeln. Ja. Det är inte mer än så här. Men perfekt för oss ju. Va? Perfekt för oss. Det ligger ändå centralt. Ja. Vi gick ju från stationen till hit och det tog ungefär 25. Ja, 20-25. Och fy fan vad varmt var. Ja, men vad fint. Man gick längs vatten kunde man gå. Ja. Så det var väldigt trevligt. Och stan ser ju bättre på ut. Mm. Men vad händer idag då, Becka? Nu ska vi, som vanligt när vi kommer till ett nytt ställe, fylla kylen. Kylskåpet. Vi hade ju faktiskt en frys, men den har ju fryst igen. Så där kan vi inte ha något, så det får bli kylvaror. Vi har ätit väldigt mycket pasta och sånt, för att det är lätt att koka. Men vi kan ju försöka vara lite mer kreativa kanske. Ja, vi får se. Och så då får vi frukost varje morgon. Och det är faktiskt någonting jag har sett att jag saknar med Sverige. Oj, frukosten. Ja, riktig frukost. Alltså det är bara vitt bröd här. Och det, alltså jag brukar äta rostbröd hemma också. Men alltså jag menar, man börjar ju tröttna lite.
Det är så marmelad. Vad är det här? Jag vet inte. Är det kross? En vanlig kross. Och här är någon... Det är marmelad. Smör, marmelad. Ja, så vi får ju köpa lite mer kanske. Ja, vi får köpa lite. Den här kan vi lägga i kylen. Vad är det här då? Det är massa olika fruktdjur på den här. Det är marmelad tror jag. Eller? Ja, är det är sylt typ. Ja, men det är alla är marmelad. Vad är det? Jaha. Ja, men fan vad ja, så nu går vi och handlar. Jajamän. Så vi har snackat lite med familjen. Vi har faktiskt tvättat lite. Och nu ska vi laga mat. Kvällens middag blir... Ska vi se här. Någon kyckling. Det blir riso basmati. Och vi ska testa och skicka i en sån där. I, vad heter det? Buljong. Och något sånt där. Vi får se hur det blir. Men nu har det bara blivit att vi har käkat pasta och schnitzel och pasta chicken nuggets. Mycket pasta. Ja, mycket pasta. Det har blivit. Men så vi måste ha lite omväxling i kost. Vi är ute och kollar in Salerno nu. För Sassuolo möter Salerno just nu, så jag tänkte jag skulle ut och se om ja, finns någon supporterpub eller någonting som man kan se lite. Ifall det skulle vara lite hålligång här. Men just nu har jag inte hittat någonting. Jag letar lite efter Salernos officiella shop. Men ja, jag får fortsätta. Och igår så var vi i Positano. Men det kommer bli en egen vlogg. Eller så kommer jag lägga ihop den och Amalfi-sliften. Yeah. Jag vet inte än. Men jag tänkte också höra med er, alltså så här, vad ni vill se och sånt. Det är svårt för mig att veta exakt. Vill ni se liksom lite byggnader eller vill ni se... Ja, jag bäcker på lite... Man vill kanske se byggnader, man kanske vill se... Någon tips eller mat. Ja. Jag vet. Nej, men lite, alltså lite allt möjligt. Så är det bara skriv vad ni vill se egentligen. Så löser det. Men, det är fortsatt jakt. Okej, tillbaka till lägenheten. Och jag hittade ingen souvenirbutik eller vad man säger. Och jag hittade inte några Salernosupportrar. Men jag gick till affären och köpte Coco Pops till Rebecca. Och jag köpte Birra Moretti. Så det. För ikväll så är det Rom-derbyt. Derby de la Capitale. Så den ska jag se. Men idag har vi bara tagit lite lugnt. Planerat lite var vi ska åka härnäst. Jag har jobbat lite också. Jag har redigerat video. Det är det vi har gjort. Okej, nu har matchen börjat. Jag glömde bort. Men matchen är på. Birra Moretti. Aha. Här kör vi. Nu jävla. Forza Lazio. Så hörs vi efter matchen. Ciao. Så jävla gutt är det. 3-2. Störst, bäst och vackrast. Alltid Lazio. Så jävla fint är det. Nu. Så jag är helt dyngsur, svettig. Fan, hjärtat har ju nästan stannat 5 gånger på mig under den här matchen bara. Så nu ska jag in i duschen. Och sen så blir det till att laga lite mat. Ringa mig fråga. Så ska vi ringa min syster och min lillebror, Peter Åge. För de ska komma hit den 14 någon gång, mitten i oktober, vet inte rätt nu. Så vi ska se. Planera upp lite. Hur det kommer, när, vad vi ska för lägenhet. Hur, vad vi ska göra. Vi kommer i alla fall vara i Rom, så ni kommer få se det därifrån också. Och jag ska försöka få tag i biljetter till Lazio mot inte. Okej, okay, guys. Nu är jag och Rebecca ute på stan. Ja. Vi ska upptäcka Salerno. Upptäcka Salerno, ja.
Och idag är efter en derby-seger. Derby eller kapitalen. Man går på moln idag. Men. Nu ska vi upptäcka Salerno och se vad staden har i bura. Vad tycker vi än så länge om staden då, Rebecka? Fint. Ja, fint. Men... Lite sunkigt kanske. Ja, men det är lite så klottrigt, lite så. Ja. Så. Det är mer en stor stad. Ja, men exakt. Men det ska bli kul att se lite mer av den, för vi har inte upptäckt den så mycket. Trots att vi har bott här i 3 dagar nu. Men vi har varit på utflykter härifrån. Det är egentligen därför vi bor här, men det har vi sagt. Ja. Men imorgon så är vi utflykt igen, men idag tänkte vi då så vi kunde upptäcka lite här där vi bor. Jajamän. Så, jag vet inte, vi kan gå ner eller... Ja, vi går ner. Titta in så tjusigt. De har väldigt mycket sådana här restauranger, alltså bara vid sidan av gatan. Ja, backarna och i trappor och... Ja. Jättemysigt. Jag har hittat det. Där är souvenirbutiken. Salernitanas. Det var inte stor. Nej. Men det är ett pisslag också så. Nej. Vad gör du nu, guys? God morgon. Idag är det fredag 1 oktober. Och vi ska åka på en Salerno. Vi har precis packat ihop våra grejer. Och ska bege oss vidare till tågstationen. Idag ska vi till Anzio. Det ska bli fint.